Hallå? Så nu ser vi börjat. Så vi är så här. Vi så slände så. Jag ska bara starta Slender. Slenderman. Om den vill det. Ska vi se här. Så det här är specialen. Ja, hoppas ni tycker det är kul eller någonting. Men nu gör jag så här då, som ni ser. Play. Så nu börjar. Så Slender. Jo, det är ett läskigt spel alltså. Det är läskigt. Parsec Productions. Ja, jag har aldrig kört Slender. Så det blir... Det blir kul. Se till om ljudet är för högt eller för lågt eller så. Då ändrar jag ju det. Slender. Det var läskigt. Collect all 8 pages. Okej. Okay. Slender. Gå runt i en skog. Akta sig för Slenderman då. Man kan inte springa på. Kan man zooma in. Ut. Så jag kommer säkert bli skiträdd. Men. Så är det väl bara antar jag. Jag skulle vilja se någon page nu. Där har vi ett hus. Vet ni vad det betyder? Det betyder... Holy shit, what's going on? Det är vad det betyder. Det är läskigt. Det är redigt läskigt. Det är redigt läskigt. Okej, det är lugnt. Jag har aldrig kört det här alltså. Jag kommer vara. Jag var inte här. Inte det heller. Det här är skitläskigt. Nej. Där är en stol. Kan jag göra någonting? Nej. Hör man han typ, eller? Jag tyckte han såg honom. Vad är de här himla papperna? Det är läskigt. Är det inte ett papper här eller någonting? Så det här är inte kul alltså. Inte kul. Not funny. Jag är rädd. Jag vill gå så här så han inte kommer. Eller han kanske kan komma ändå. Så vi gör jag. Ska in hit. Jag tror inte jag gick in hit. Oh shit. Här är han. Wow. Det är skitläskigt, men han är inte någonstans ju. Vad är du din dumma Slenderman?
Du, din dumma, elaka Slenderman. Vad är du? Ja du. Alltså jag tror jag måste springa i skogen. Jag vill inte det, men jag tror jag måste det. Vad är han? Här har vi en stor grej. En lapp! Follows. Okej, nu har vi en av åtta. Oh shit. Nej. Inte det ljudet. Nej. Nej. Nej, gillar jag inte. Jag såg han. Jag vet inte om ni såg han, men jag såg han. Vad är han? Åh oh, nej. Nej. Vad är du? Det är läskigt alltså. Här har vi ett träd mitt i skogen. Kan det betyda något? Åh, oh, jag ser den. Don't look or it takes you. Okej, okay. Jag ska inte kolla på Slenderman. Alltså jag tycker typ jag ser han. Men nej. Det gör jag inte egentligen. Alltså det här är skitläskigt. Det är det alltså. Särskilt när man inte ser den heller. Kan man inte gå längre eller vad är det? Det är skitläskigt. Där framme, det är en bil. Eller något. Jag vill bara gå till den bilen just nu. Jag vill bara gå dit. Var han där? Men. Vad är det för någonting den? Någonting. Någon lapp på bilen. Verkar inte så. Oh. Det var han. Han var där. Bort från han, bort från han. Jag vet inte vad som händer om han kommer. För jag har typ aldrig sett eller jag har sett Slenderman. Det har jag. Alltså spelet, men jag har aldrig liksom kört det. Jag kommer inte ihåg heller hur det går till när han tar den. Vänta lite bara.
Nej, du. Det är skitläskigt. Ska jag bara gå hitåt, eller? Den kommer inte direkt. Här har jag inte varit. Tre tittare fortfarande. Oh, här har vi en lapp. Här har vi en lapp. Okej. Okej. Nu kommer... Jag tror att det blir svårare och svårare. Varje lapp man tar. Varför låter det så? Varför? Varför? Okej, det här är läskigt. Jag sprintar lite, lika mer. Här är ett stort träd eller någonting. Eller en sten kanske. Kanske det. Jag vill inte det här. Jag vill inte se vad som är här bakom. Det är inte en lapp. Då vill jag se den. Här har vi en lapp. Help me, stod det. Jag tror inte det skulle vara så här läskigt, alltså. Det här var jag ju innan, eller? Eller ett annat ställe här, kanske? Jag tror det. Det är 8 lappar man ska ta. Det vet jag. Jag tyckte jag såg henne, men jag tror inte jag gjorde det. Här är en lapp. Can't run. Kan vi snub? Oh shit. Nej. Nej. Varför? Inte det djuret. Det behövs inte. Himla skit. Varför gjorde jag det här? Varför kände jag för att köra Slender? Det är inte ens kul, det är bara jobbigt och läskigt typ. Åh nej. Ja, nej, jag vill bara springa. Nej, han är bakom mig. Jag vet, jag känner det. Okej, han var inte där. Alltså träden så här lyser lite. Det känns som att han... Är han någonstans liksom? Men det är ju inte. Det är bara träden som glitchar typ. För spelet är så dåligt. Varför gör jag det här? Jag vill kolla, jag går hitåt. Varför? Oh, en lapp! Wait, watch witches eller någonting stod det. Skit i vad det stod egentligen. Jag tror att om jag går den här vägen så kan jag nog komma till... Det här var jag innan. Fortsätter vi hitåt. Det går ändå rätt så bra. Nej! Nej! Shit. Där avslutades det. Det var läskigt alltså. Det var läskigt.
Shit. Alltså det var... Det var läskigt. Det var det var. Det är exakt vad det var. Wow. Så jag ska försöka igen. Men jag ska bara fixa lite grejer. Jag ska nog köra så att det blir mer. Så jag kan ha chatten jämte. Vi kör... Så någonting. Windowed. Okej. Okay. Nu är det windowed. Okej. Så det, ni hör ljudet nu, men jag ska bara fixa lite till. För det är lite grejer jag måste fixa. Okej. Hello. Okej. Här ska vi ändra. Så där. Sen ska vi ändra. Ska vi se. Så här, nu borde det vara lite bättre. Oj. Den är här nere nu. Vänta. Det är inte särskilt bra det här. Ska se. Slender. Gillar ni den här skärmen förresten? Den är väl rätt så cool. Jag fixade den nyss typ, eller innan. Så ringer och tittar där. Ser jag. Slender. Alltså jag vill se chatten. Och då kör vi så... Där, tror jag. Och så kör vi OBS. Så kör vi... Fönsterkälla. Ändrar vi den till... Slender. Bam! Nu borde ni se... fel grej, vänta. Slender. Bam! Nu ser ni Slender. Ni kanske ser någonting bakom. Och då är det ett... vänta. Whoops. Det var lite svårt. Jag försökte fixa det, men det var inte så enkelt. Alltså. Så, nu är det så bra. Okej. Okay. Så nu borde jag se chatt. Oh shit, det gör jag inte. Ja, skitsamma. Skitsamma. Vi ser om man tittar det i alla fall. Antar jag. Ja, man kunde skippa det. Okej. Okay. Så... Nu kör vi. Igen. Halloween special. Här har vi den. Okej, nu kommer det nog gå lite snabbare. Förmodligen. För nu vet jag ju typ vart jag ska. Nu börjar jag bli läskigt. För nu börjar det låta sådär och så. Det är inte så kul. Jag är redan rädd. Jag tror inte man ska gå i skogen så mycket. Det är nog inte särskilt bra. Men jag gör det ändå, för jag är ju
så himla bra på det här spelet alltså. Jag fick, det är första gången jag körde det här och jag fick typ, vad var det, 5 stycken kanske? 5 lappar. Jag menar, det är så bra. Oh shit! Nej! Va? Det där hände inte förra gången. Okej, nu drar jag härifrån bara. Jag ser han inte någonstans och han borde ju inte kunna ta mig. Alltså jag vet inte riktigt hur man kör här. Men jag är vänner. Är ljudet typ väldigt högt i förhållande till rösten förresten? Det har jag inte kollat riktigt. Jag tror inte det är någon lapp här på. Här är det. Det har inte kommit några kommentarer. Men jag har 4 sittare i alla fall. Det är ju bra. Där är lappen. Can't run, står det. Nu drar vi åt det här hållet. Eller jag vill liksom gå i stigen om det finns någon. Helst. Det är läskigt. Varför skulle jag göra en himla Halloween stream? Varför? Nej, inte det var inte ens lappen här precis, tror jag inte. Ja, ens. Här är en stig. Här är de stenarna, just det. Det kommer jag ihåg. Eller nej, det var ju det här. Det fanns inget. Men det kanske fanns något längre hitåt. Kanske. Det är en himla lapp där. Jag tror jag missade den förra gången. Don't look. Jag missade den förra gången, okej. Okay. Nu börjar det alltså. Nu börjar det. Now it begins. Vart jag ska nu. Jag tror inte det är någon lapp här inne, men jag vet inte, alltså det kan ju vara det. Inte här. Slenderman kommer ju komma nu, alltså det vet jag, men jag vill ändå inte, vad har hänt med den här stolen? Nej. Har Slenderman varit här inne eller någonting? Vad har du gjort med den här stolen, Slenderman? Vad har du gjort? Lapp. Away switches eller någonting. Nu vill jag ut härifrån, nu vill jag bara ut härifrån. Jag vill bara ut härifrån, jag vill bara ut härifrån. Här kommer man ut. Det laggar lite där innan, men ja. Det får du väl göra lite, antar jag.
Jag har en stig. Jag gillar stigar. Stigar är roliga. Alltså, jag kör ändå på kvalitet, jag kör på beautiful och det funkar perfekt. Utan lag alls, så det är lite konstigt, men jag antar att det här spelet inte kräver så mycket. Jag vet inte. Vad är den här väggen? Är den här framme? Undrar om träden alltid är så här placerade eller om de är random placerade. Jag får lite lag ibland. Jag vill inte göra det här, så jag vill. Jag vill inte. I don't want to. What this game, alltså. Är rena ja, något där. Det är Slenderman där. Nej, det är det inte. Alltså jag vet inte vad jag höll på med. Var är Slenderman där? Jag såg en Slenderman, men den var inte det som. Här är en grej, tror jag. Nej, det var det jag var inom. Det känns som att jag liksom bara går runt i cirklar typ. Jag vet inte. Jag skulle gärna kunna typ streama lite Mario Maker istället för det här, men jag vet inte. Men jag har ju bara blivit tagen av slöden med en gång, så det ändå är så chill. Tror jag. Här är en stig. Följer vi den. Eller det inte. Ja, okej. Då följer vi den hitåt då istället. Jag tror det är det rätta att göra. Faktiskt. Om du frågar mig. Typ det där trädet ser så suspicious ut. Det ser så suspicious. Vi tar det. Ja, det är här ju. Det är bakom. Ja, där ser den. Som är inom that shit. No. Oh shit. Det är nu det börjar bli lite boom. Lite scary och lite laggigt och så. Jag känner att det är lite lagg. Men det är chill. Det är chill. Det är chill. Jag tror man ska in lite djupare in i skogen typ. Jag har inte riktigt varit inne här liksom. Du är bäst, hade jag sagt, Theo Granat. Tack, men jag vet inte om jag är bättre än den här Slenderman. Han verkar lite scary och läskig och så, men alltså shit, okej. Okay. Vad är det för? Det är en bil. Ja, det är en annan bil här ju. Två bilar, men jag vill kolla på dem. Oh shit, vad var det? Jag såg inte ens han. Är någonting där på? Det är inte, då sticker jag. Hitåt. Så långt bort från det där stället som möjligt. In på en stig. Jag tror man är lite säkra på stigar. Det känns lite som det. Alltså, så jag måste ju liksom bort från stigen för att kunna komma in mot ja, jag måste göra det.
Man går så segt också. Där har vi någonting. Det är det där himla huset som jag varit typ 10 gånger vid. Nu ska jag hitåt. Här har vi ju en... sån här stig. Ica-stig. Wow. Jag vill inte lämna stigen, men jag måste ju det. Jag går tillbaka till stigen, för det verkar inte... Där, jag tror jag hittat... Jag tror det ska vara en... en grej här. Den där... Jag tror inte det, vi kollar på den andra sidan. Ja, men det är den här saken. Där vill jag inte kolla in. Det verkar lite läskigt att kolla in där. Det är inte så jävla bra grafik på det här spelet egentligen. Eller jo, det är det, men alltså det är inte så jävla... Ja, eller blir liksom ljuset mörkare och mörkare hela tiden. Eller något sånt. För jag ser knappt någonting nu. Skulle gå förbi. Jag skulle typ skulle kunna gå förbi den och skulle nog inte märka någonting. Det är i och för sig så bra, för då blir jag inte så rädd. Oj då. Okej, så nu fortsätter vi. Jag startar fram spelet. Utan att riktigt tänka på det. Så vi får köra igen då. Antar jag. Men så jag ska ändå hålla på ett tag, så det är så chill alltså. Det är så chill. Men alltså, jag skulle faktiskt behöva en till skärm. Så jag kan se chatten och streamen typ. Men jag menar, jag har en Mac, så det är inte så enkelt egentligen. Jag vet att det finns någon Thunderbolt-sak, men jag vet inte alltså. Inte lätt. Där var det en bil. Alltså jag vill kolla lite närmare på dem, för det kan ju ha varit någonting där. Fast jag sprang ju bara ifrån de bilarna, för jag blev biträdd. 2 tittare bara. Jag vet inte. Okej, vi kollar lite närmare här. Det var ingenting där som jag trodde. Okej. Stigen här. Alltså det är ljusare nu. Det är mycket ljusare nu än vad det var innan. Och det inte var för att jag inte hade fullskärm på innan. Det hade jag inte. Nu är det mindre lag också med fullskärm. Det är gött. Där har vi en lapp i den grejen. Man kan inte springa så länge, det är inte så kul. Nej, men det är väl ändå rätt så okej. Och så det kan vara mindre life att jag kör från Fantastic till Beautiful. Kan vara det också, men... fast det brukar vara mindre life att spela om man kör fullskärm typ, så... Jag vet inte, kan jag prata? Gå hitåt. Alltså, grejen är... Det är svårt att veta vart man är riktigt. För jag menar, det är skog överallt. Så... Det är inte så enkelt. Om vi säger så. Mm.
Men... Vad är det där? Det var den bilen. Där var han. Vi går till bilen ändå. Jag bryr mig inte om att det är en bil. Jag vill bara inte vara närheten av den där idioten. Hatar han. Där fanns ju en. Frågan är vad den är. Jag bara, det var ju vid den där stolen, vet jag. Till vänster här, va? Till vänster, eller höger menar. Och så vänster. Och så vänster. Jep. Där var den. Fast det känns som att det var inte riktigt den vägen jag tog. Det kanske det var liksom. Vi går tillbaks ut hit. Jag vet inte om det är säkra här ute, men jag vet inte. Det är så läskigt. No shit, det är meningen att det ska vara läskigt. Oh, snälla. Där har vi den. Men, vad står det? Leave me alone. Ja, men jag ska den, men låt mig vara då. Kanske jag lämnar dig i fred. Kanske. Om jag får alla mina lappar. Som du har gömt. Nej, bara ska jag. Jag kommer aldrig lämna dig i fred. Du kommer dö. En Slenderman. Alltså jag vet inte vad som händer när man tar alla lappar. För jag liksom aldrig kört Slenderman riktigt. Eller Slender kanske det bara heter. Stig! Ica Stig! Oh shit! Ica Stig är Slenderman confirmed! Shit! Jag hade tänkt på det. Han ser ut lite som Slenderman. Och så är det stigar i spelet. Det måste ju betyda att Ica Stig är Slenderman. Oh my god. Plot twist. Eller så är det bara jag som fantiserar. Jag vet inte. Man tittar där. Vi har 3 tittare. Wow. Shit, vad bra. Här har vi den väggen som jag letade efter typ 5 år förra gången. Alltså nu kommer ju såklart Slenderman bara ta mig. Men jag försöker ta den här lappen. Det är klart, det förstår jag, men det där var den inte. Snälla var inte här, snälla var inte här. Din dumma Slenderman. Och här är lappen. Follows. Okej, 5 av 8. Det är nu det börjar... Hetta upp lite. Ica Stig. Köpt från Ica. Ica Basic. Om man ska vara mer exakt. Det här är inte kul alltså. Det är inte det. Jag förstår inte hur någon kan tycka det här spelet är roligt att köra. Jag förstår inte det. Daniel Nordin säger hello. Jag säger också hello. Kör lite Slender, vet. Det är inte kul alltså. Det är lite läskigt som vi säger då. Vad är det här framme då? Oh, det laggar lite. Ni märkte säkert inte det, men jag märkte det. Okej. Okay. Jag märkte det. Kan ni förstå det? Ja, kan ni.
förmodligen. Här har vi ingen lapp, jag vill inte ens gå in dit. Är det läskigt? Det där Slenderman kommer att döda folk. Typ. Alltså jag har typ aldrig använt den här för att zooma in grejen. Man behöver typ inte det. Varför ska man göra det? Det är bara mer läskigt. Jag tänker att köra typ så här. Jag ska ju dö om så där. Vad ska vi ha? IRL då. Alltså jag går ju bara runt här ju. Men det är en himla cirkel. I'm getting out of here. In the skog. Och nej, varför gjorde jag det? Det kommer ju komma såklart. Jag är så dum ibland alltså. Men det är så himla svårt att navigera i den här skitskogen. Allting ser likadant ut. Träd, träd, träd. Ett litet hus. Träd, träd, träd. En bil. Och sen en massa mer träd. Kan jag inte bara hugga ner alla träd? Det hade varit lite kul. Vi går hitåt. Jag tror jag måste liksom utmana ödet lite. Åh, oh, där har vi direkt. Nej, det har vi inte alls, eller? Jag vet inte. Vi går in hit. Men här är ju trädet. Det stora trädet där, tror jag, va? Jag tror faktiskt det. Tar vi den här himla lappen. Vad är du? Lapp. Lapp. Lappland. Jag har redan tagit den. Hejdå, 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 hejdå. Hejdå, hejdå, hejdå. Hejdå. Farväl. Vi ses aldrig igen. Eller ja, förmodligen så ses vi igen, men ja. Varför gör jag det här? Varför går jag inte på stigen? Nu går jag på stigen. Och snart så kommer jag inte gå på stigen igen. Ja, nu är jag osäker. Alltså, är man säkrare på stigen? Man borde ju typ vara det. Men jag vet inte. Kanske man inte är. Jag vet inte. Det känns som det. Det känns säkrare att gå i en stig än att gå här ute. I alla fall. Jag vet inte, det kanske är för att man ser marken bättre här. Och att det gör en mer trygg. Jag vet inte. Jag är fortfarande i en mörk skog, men ja. Alltså, vilka lappar har jag missat nu? Jag vet ju typ vilka det är, men det är svårt att hitta dem liksom. Eller, jag har 5 nu tror jag. Läskigt säga Swede Game. Ja, det skulle man kunna säga. Frågan är ju... Nej, jag tänker inte göra det. Det är hard mode. Hard mode on this game. Alltså, om Slenderman skulle komma när jag hade så. Jag skulle seriöst typ trilla ner från stolen och typ bryta 3 ben. Typ. Det känns som det. Jag tror det faktiskt. Jag tror jag ska in hit kanske. Jag vet inte. Eller. Nej, där är stängsel. Det är läskigt. Jag vet inte vart jag ska. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag vet inte varför jag gjorde den här streamen. Jag vill väl vara cool typ. Tog den här lappen. Jag kommer inte ihåg det. Det känns som att jag gjorde det. Men jag vet inte, det kan ha varit förra gången. Jag vill testa och se bara. Det är alltid bra att testa. Är den här? Såg jag Slenderman där, eller var det bara en sån här vit grej på trädet? Jag är blind, typ. Nej, inte riktigt, men känns som det ibland. Jag tror inte man ska röra huvudet för mycket. För då kan han känna hur jag bara, ja, då kommer jag.
Jag vet inte varför jag släppte dubbelgar här. Ett drag. Det här är någonting, tror jag. Det är den grejen. Det är ju väl... det är dåligt, men... Det går in... Alltså, det känns som att jag har gått här nu. Det känns som att jag har gått överallt i den här skogen. Men då har jag bara hittat... typ tre himla... grejer. La fem, inte. Vi fortsätter gå hitåt. Och nu varför jag inte gjorde den här streamen den 31 oktober är för att jag inte kan göra det den 31 oktober, alltså på söndag. Så, för det är då den riktiga Halloween här. Men när jag kunde inte då, så jag gör det nu istället. Jag kände för att bara, ja, nu kör vi liksom. Nu får vi det här gjort. Känns som att jag borde väntat. Jag gjorde typ imorgon, men jag vet inte. Nu gör jag det i alla fall. Alltså det är läskigt. Det är skitläskigt. Varför gör någon ett sånt här läskigt spel? Jag vet inte varför. Jag vet inte vem. Alltså, vem gjort det här spelet? Jag ska typ gå till han och typ sätta en Slenderman staty eller ja, typ en ballong eller någonting som liknar Slenderman och sätta den i hans rum när han sover. Det är rätt åt han. Hatar den så är det där. Jag måste in något mer. Där har jag tagit den här. Jag vet inte om jag gjorde det. Det känns som att jag gjorde det. Men om jag känner mig rätt så har jag inte gjort det. Så enkelt är det. Slender, says with the game. Oh, här är den. Always watches, no eyes. Okej. Låter kul. Slender, ja. Det är själva spelet. Jaha, du skrev säkert då när Slender var på skärmen innan. Men det kommer ju 30 sekunder senare för mig, så... Ja. Eller det här kommer 30 sekunder senare för er. Så det är ni skriver. Oh! Nej, bort från min skärm! Det här är läskigt. Det är vad det är, alltså. Det är läskigt. Och shit, jag har 8 likes. Det är så bra. Men alltså... Det här är läskigt. Det är det. Men alltså, ska jag göra det igen? Men nej. Det känns som att jag borde avsluta nu. Om inte ni, tittarna, vill se mer. Vill ni se mer? I så fall får ni skriva det. Annars så kommer den här sändningsuppehåll. Grejen. Vad är? Yay. Så ja. Skriv om ni vill. Vill ni? Jag skulle kunna göra det, men alltså... Jag vet inte.
Det verkar som att det blir ett avslut nu då. Antar jag. Tycker jag så här. Får ni se lite Nintendo Switch. Det är en bra avslutningsskärm, tycker jag. För jag menar, kolla på den här konsolen. Den är... Uff, det var den är. Squid Game säger, det var världens läskigaste. Ja, det var det. Men ja, tack så mycket för att ni har kollat på den här livesändningen och livestreamen. Men nu är den slut, mina kära vänner. Sweaty Games är kör igen. Alltså, jag vet inte. Det känns inte som att... nu har jag kört en timme och det är så länge jag vill ha den, så jag... Ja, det är liksom 6 minuter kvar tills jag kör en timme, så jag vet inte. Jag tror inte jag gör mer. Jag kör inte mer. Men, ja, tack så mycket för att ni har kollat, men, ja. Hej då!